Hallå allesammans, David här igen. Och nu befinner jag mig i filmstaden Scandinavia, som egentligen invigs imorgon. Men jag smitt in här lite snabbt. Jag kände att jag inte fick så bra svar tidigare på hela den här känslan av att uppleva en IMAX-film. Så nu måste jag ta saken i egna händer. Jag tänkte även kolla in resten av denna fantastiska filmstad. Så häng med! Ja, då sitter vi inne i IMAX-salongen. Vad ska man säga? Den är ju episk! Kolla duken, den är ju enorm! Större benutrymme har man ju också. Och ja, en IMAX-upplevelse känns ju hela kroppen. Den här salongens arkitektur är skräddarsydd just för att det ljudet är mycket pampigare och starkare och Eftersom att duken på en IMAX-bio är så stor måste bilden vara skarpare. Och därför har IMAX sina egna specialbyggda projektorer med mycket starkare ljusstyrka än en vanlig bioprojektor. Ja, det där var lite om IMAX. Men om man är hungrig på det här stället, var drar man då? Jo, man drar hit! Ja, då sitter vi inne i den sprillans nya restaurangdrama där de just nu håller på att fixa de sista finslipningarna. Det går redan nu att boka bord inne på sf.se. Och det som är så otroligt bra med den här restaurangen är att man kan beställa både mat och snacks och äta antingen här eller inne i VIP-salongerna. Det går även att beställa en takeaway-meny, så direkt när filmen är slut står din mat färdig och ta med hem och äta hemma. Men apropå VIP-salongerna, jag tycker vi går och kollar in dem. Ja, då befinner jag mig i en av filmstaden Scandinavias fyra VIP-salonger. Ja, det är jättesköna fåtöljer här inne. Man har plats för popcorn, man har plats för dricka och alla möjliga grejer du tar med dig från restaurangdrama. Man kan även luta sig tillbaka för att maxa sin bioupplevelse. VIP-salongerna har även färre platser än de vanliga salongerna för att ge en mer exklusiv känsla på din bioupplevelse. Och vad ska man säga? Jag tycker filmstaden Scandinavia verkar asfett och jag är svintaggad på invigningen imorgon klockan 20.00 då jag äntligen ska få se en film i IMAX. Så jag kommer vara på plats och jag hoppas att vi syns där!